Ja, nu har vi kommit fram till vädret. Det blir kallare nu och du varnar för halka, Åsa. Så nu kan vi se att den kallare luften den strömmar också ner över stora delar av Europa. Och det är också riktigt ostadigt väder. Just idag så har det varit en hel del regn över framförallt Balkan. Och här har det varit stora besvär med översvämningar också. Nu kommer det att fortsätta att vara ganska klart och kallt under natten. Och till imorgon så betyder det att vi också får mest soligt väder. Tack så mycket, Åsa. Det är inte lätt att berätta hur vädret ska bli när man har sprungit in. Kom hit och ta dig lite vatten istället. Nu har den amerikanska finansinspektionen SEC efter nya mutanklagelser mot bolaget. Bakgrunden är att Ericsson misstänks ha mutat rumänska ministrar i samband med en affär för 10 år sedan. Och också att hundratals miljoner slussats via konton i Schweiz till okända mottagare. Ericsson stänger sin... Ursäkta mig. Fabrik i Hudiksvall och samtliga 318 personer varslas om uppsägning. Bakgrunden till nedläggningen är enligt bolaget att det finns en överproduktion på kabelmarknaden i Europa samtidigt som Ericssons tillverkning av telekomkabel länge har brottats med lönsamhetsproblem. Imorgon bitti så kommer det vara rätt så kyligt väder. Kommer nog inte som en överraskning. Minusgrader i Norrland och... Ja, jag fortsätter. Det är plusgrader i söder. 5 stycken ungefär. Gott om moln kommer det att vara, helt enkelt. Fram på dagen sen så blir det väldigt vackert. Ska ni ta över kanske, eller ska jag fortsätta? Nej, fortsätt. Gör det sista. Ja, jag kan springa bort här. Kom här. Ja, ja, det kommer vara ganska mycket moln i Götaland, Svealand. I Norrland så kommer solen att kunna kika fram. Och det här högtrycket som vi har, det lämnar oss lite grann. Och sen så kommer det in lite fronter över Norrland. Så i övermorgon på onsdag, det är lite ombytta roller. Då är det istället Norrland som kommer få mest moln. Kommer kunna falla lite snö, bland annat regn i fjällen också. I Götaland och Svealand. Kan solen komma fram äntligen, tycker jag själv. Och sen på lite längre sikt, de sista dagarna där, torsdag, fredag, lördag, så fortsätter det in lite svaga fronter i Norrland medan solen får chans att kika fram i söder. Jag tänkte att jag skulle busa lite också med Julia. Hon är ju här imorgon, måndag. Och jag tänkte att jag skulle överraska henne lite med de här sakerna. Med garn. I TV4 klockan... Nu ska vi se vilka tider det var exakt idag. Det var klockan... Kan ha det här. Nej, det var så här att det var klockan... Vad var det för tider nu då? Exakt. Har du dem? Nej. Där har vi dem. Så kan jag ha ganska vackert sensommarväder. Men vi börjar. Vi börjar med den psykiskt sjuke våldtäktsman. Nej, men gud! Men fan! Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Usch, vad... Du skulle inte sagt så här. Nej, men gud! La bella bona vida no. Det är nog fel på min dosa. Hej, välkommen till SVT Nyheter Ör. Va? Det tror jag. Jag tror det. Nu blir det rock'n'roll för Proko är Robert Mjellot. Då kan allt hända. God kvällen. Människor som flyr till Sverige har aldrig varit så välutbildade som nu enligt den granskning som Sveriges Television gjort. De som kommer är ofta färdigutbildade ingenjörer, läkare och kebabtekniker. Miljoner öron märks för att locka lärare och socialsekreterare till den. Men vi går vidare med friidrott. För världseliten i friidrott samlades i Zürich ikväll för en av säsongens sista Diamond League-galor. Smidigt, Daniel. Ja. Aha, jag mötte stålmannen i hissen i morse. Jag har lite grön kryptonit i fickan här. En viss tillförsikt i det här valet. Även om jag tror att det är så att det socialdemokratiska partiet... Nationalansiklopedin, nationalansiklopedin,
På din, det var svårt att uttala där. Kommer gå rätt fort nu. 10. Profala löpet 1. Starta. Nu. 20 svenskar försökte fly i Guinea-Bissau. Ingen vet vad som har hänt dem. Sitt ner, snälla. Moderaten Sten Andersson är anmäld till riksåklagaren. Nej, det är fel om zigenare. Det är fel dag. Sorry, fel dag. Mixa ettan nu. Ettan nu. Ja, där fick vi bilder som handlade om ett annat program. Hur som helst. Tack så mycket för att du kom till Agenda. Tack. Då förflyttar jag mig till två personer. Åh, herregud. Det är sånt där som inte får hända i sändningar. Sådär ja, jag stod i alla fall på benen. Nu ska länsstyrelsen och kommunerna i Skåne satsa på att förbättra hälsoskyddet för förskolebarn. Orsaken är att många barn mellan 1 och 5 år vistas i bullrig miljö. I vissa fall så bullrig att barnen riskerar att få hörselskador. Under nästa år ska ljudmiljön undersökas. Ursäkta, på förskolor i Lund, Landskrona och Helsingborg. Förlåt. Vi går vidare med... Vi går vidare med ett inslag. Förlåt, ursäkta. Så. De har borrat sig. Vi kör igång det här inslaget. Jag klarar inte det här just nu. Förlåt.